21 21 Conversation 2 Small prat 2 Small prat 2 D'où venez-vous? Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? De Från Basel From Basel From Basel Bâle se trouve en Suisse. Basel ligger i Schweiz. Basel ligger i Schweiz. Puis je vous présenter monsieur Müller? Får jag lov att presentera herr Müller? Får jag lov att presentera herr Müller? Il est étranger. Han är utlänning. Han är utlänning.

Ne jag var här redan förra året. Mais seulement pour une semaine. Men bara en vecka. Men bara en vecka. Comment vous plaisez-vous chais nous? Hur trivs ni här hos oss? Hur trivs ni här hos oss? Beaucoup. Les gens sont très sympatique. Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. Et le paysage me plaît aussi. Och jag tycker om landskapet också. Och jag tycker om landskapet också. Quelle est votre profession? Vad har ni för yrke? Vad har ni för yrke?

Non, ma femme, mon mari est aussi ici. Ne, min fru, min man, är här också. Ne, min fru är här också. Ne, min man är här också. Et voici mes deux enfants. Oder är mina båda barn. Oder är mina båda barn. Vingt-deux. 22. Conversation trois. Småprat tre. Est-ce que vous fumez? Röker ni? Autrefois, oui. Förut, ja. Förut ja. Mais maintenant... Je ne fume plus. Men nu röker jag röker inte längre. Men nu röker jag inte längre. Que ça vous si je fume? Stör det er om jag röker? Nej, inte alls.

Plutôt une bière. Ne helre en öl. Ne helre en öl. Voyagez-vous beaucoup? Än er ni mycket ut och reser. Än ni mycket ut och reser. Oui, mais ce sont principalement des voyages d'affaires. Ja, för det mesta är det affärsresor. Ja, för det mesta är det affärsresor. Mais maintenant, nous sommes Men nu är vi på semester här. Men nu är vi på semester här. Quelle chalure? Vilken hetta! Vilken hetta? Oui, aujourd'hui, il fait vraiment chaud. Ja, idag är det verkligen hett. Ja, idag är det verkligen hett. Allons sur le balcon. Vi går ut på balkongen. Vi går ut på balkongen. Demain, il y aura une fête. Imorgon är det fest här. Imorgon är det fest här. Est-ce que vous y venez aussi? Kommer ni också? Kommer Oui, nous y sommes aussi invités. Ja, vi oxo in inbjudna. Ja, vi inbjudna. 23. 23. 23. Apprendre des langues étrangères. Lära främmande språk. Lära främmande språk. Avez-vous appris l'espagnol? Var har ni lärt er spanska? Var har ni lärt er spanska? Parlez-vous également portugais? Kan ni portugisiska också? Kan ni portugisiska också? Oui. Je parle aussi un peu l'italien. Ja, oui, et je peux aussi un peu l'italien. Ja, oui, et je peux aussi un peu l'italien. Je trouve que vous parlez très bien. Je pense que vous parlez très bien. Je pense que vous parlez très bien. Les langues se ressemblent. Språken är ganska lika. Språken är ganska lika. Je peux bien les comprendre. Jag förstår dem bra. Jag förstår dem bra. Mais les parler et les écrire est difficile. Men tala och skriva är svårt. Men tala och skriva är svårt.

Ert uttal är riktigt bra. Vous avez un léger accent. Ni har en liten brytning. Ni har en liten brytning. On devine vous venez. Man hör var ni kommer ifrån. Man hör var ni kommer ifrån. Vilket är ert modersmål? Vilket är ert modersmål? Suivez-vous des cours de langue? Går ni på språkkurs? Går ni på språkkurs? Quel matériel utilisez-vous? Vilket läromedel använder ni? Vilket läromedel använder ni?

24. 24. Rendez-vous. Stämma träff. Stamma träff. Raté le bus? Har du missat bussen? Har du missat bussen? Je tais attentdue pendant une demi heure.

Var punktlig nästa gång. Prom en taxi la prochaine fois. Ta en taxi nästa gång. Ta en taxi nästa gång. Amène en paraply la prochaine foi. Ta med dig ett paraply nästa gång. Ta med dig ett paraply nästa gång. Ta med dig ett Imorgon är jag ledig. Imorgon är jag ledig. pouvons nous, nous rencontrer demain. Ska vi träffas imorgon? Ska vi träffas imorgon? Je suis désolé. Demain, cela ne me convient pas. Nej tyvärr, imorgon går det inte för min del. Nej tyvärr. Imorgon går det inte för min del. Har du prevy Har du något för dig i slutet av veckan? Har du något för dig i slutet av veckan? Eller har du redan stämt träff med någon? Eller har du redan stämmt träff med någon?

Ska vi åka till stranden? Ska vi åka till stranden? Voulez-vous aller à la Montagne? Ska vi åka till bergen? Ska vi åka till bergen? Je viens te chercher au bureau. Jag hämtar dig från kontoret. Jag hämtar dig från kontoret. Je viens te chercher à la maison. Jag upp dig hemma. Jag upp dig hemma. Je viens te chercher à Je viens te chercher à l'arrêt de bus. Je viens te chercher à l'arrêt de bus. Je 25, 25. 25. En ville. Staden. I staden. Je voudrais aller à la gare. Jag vill till Jag vill till Je voudrais aller à l'aéroport. Je voudrais aller dans le centre-ville. Jag vill till centrum. Jag vill till centrum. Kommän vägge alla gär? Hur kommer jag till stationen? Hur kommer jag till stationen? Kommän vägge all aeroport? Hur kommer jag till flygplatsen? Hur kommer jag till flygplatsen? Kommän vägge dans le centre ville. Hur kommer jag till centrum? Hur kommer jag till centrum? J'ai besoin d'un taxi. Jag behöver en taxi. Jag behöver en taxi. J'ai besoin d'un plan de la ville. Jag behöver en stadskarta. Jag behöver en stadskarta. J'ai besoin d'un hotel.

Här är mitt körkort. Här är mitt körkort. Que faut-il visiter dans la ville? Vad finns, Va finns det att se i staden? Vad finns det att se i staden? Allez dans la vieille ville. Gå i gamla staden. Go i gamla staden. Faites une visite guidée. Ta en rundtur genom staden. Ta en rundtur genom staden. Aller au port. Gå till hamnen. Gå till hamnen. Faites un tour du port. Ta en tur i hamnen. Ta en tur i hamnen. Quel autres attractions touristiques y a-t-il encore? Vilka sevärdheter finns det annars? Vilka sevärdheter finns det annars? 26 26 26 Don la nature I naturen I naturen vois tu la tour Ser du tornet där borta? c'est du tonet d'abottat. vois-tu la montagne c'est du berget d'arbota vois-tu le village c'est du bîne d'arbota c'est du vois-tu la rivière c'est du floden där borta? Ser du floden där borta? Vois-tu le pont? Ser du bron där borta? Ser du bron där borta? vois le lac? Ser du sjön där borta? Ser du sjön där borta? Cet oiseau me plaît. Jag tycker om den där fågeln. Jag tycker om den där fågeln. Cet arbre me plait. Jag tycker om det där trädet. Jag tycker om det där trädet. Cette pierre me plait. Jag tycker om den här stenen. Jag tycker om den här stenen. Ce parc me plait. Jag tycker om den där parken. Jag tycker om den där parken. Ce jardin me plaît. Jag tycker om den där trädgården. Jag tycker om den där trädgården. Cette fleur me plaît. Jag tycker om den här blomman. Jag tycker om den här blomman. Je ça joli. Jag tycker det där är fint. Jag tycker det där är fint. Je ça Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är långtråkigt. Jag tycker det är affreux. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker det är fruktansvärt. 27. 27. À l'hôtel, arrivé. På hotellet, ankomst. På hotellet, ankomst. avez vous une chambre libre? J'ai réservé une chambre. J'ai réservé Mon nom est Müller. Mitt nom est Müller. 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 J'ai besoin d'une chambre simple. Jag behöver ett enkelrum. Jag behöver ett enkelrum. J'ai besoin d'une chambre double. Jag behöver ett dubbelrum. Jag behöver ett dubbelrum. Combien coûte la chambre pour la nuit? Hur mycket kostar rummet för en natt? Hur mycket kostar rummet för en natt? Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Je une chambre avec douche. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Puis -je voir la chambre. Kan jag få titta på rummet? Kan jag få titta på rummet? I a till en garage här. Finns ett garage här. I a till en ici. Finns det ett kassaskåp här. Finns det ett kassaskåp här. I a till en fax ici. Finns det fax här. Finns det fax här? Bon, je prends la chambre. Bra, jag tar rummet. Bra, jag tar rummet. Voici les clés. Här är nycklarna. Här är nycklarna. Voici mes bagage. Här är mitt bagage. Här är mitt bagage. À quelle heure est servi le petit-déjeuner? Vilken tid blir det frukost? De frukost? À quelle heure est servi le déjeuner? Vilken tid blir det lunch? De lunch? À quelle heure est servi le dîner? Vilken tid blir det middag? Vilken tid blir de middag? 28 28 28 À l'hôtel réclamation Pour hotellet klagomål På hotellet klagomål La douche ne fonctionne pas Duschen fungerar inte Duschen fungerar inte Il n'y a pas d'eau chaude. Det kommer inget varmvatten. Det kommer inget varmvatten. Pouvez-vous réparer ça? Kan ni låta det repareras? Låta det repareras? Il n'y a pas de telefones dans la chambre. Det finns ingen telefon på rummet. Det finns ingen telefon på rummet. Il a pas de dans la chambre. Det finns ingen tv på rummet. Det finns ingen tv på rummet. La chambre pas de balcon. Rummet har ingen balkong. Rummet har ingen balkong. La chambre est trop bruyante. Rommet est Rummet är för, för La chambre est trop petite. Rummet är för, för litet. La chambre est trop sombre. Rummet är för mörkt. rummet är för mörkt. Le chauffage ne fonctionne pas. Uppvärmningen fungerar inte. Uppvärmningen fungerar inte. La climatisation ne fonctionne pas. Luftkonditioneringen fungerar inte. Luftkonditioneringen fungerar inte. La television est cassé. TV-apparaten är sönder. Tv-apparaten är sönder. Ça ne me plait pas. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. C'est trop cherre pour moi. Det är för dyrt. Det är för dyrt.

Finns det något pensionat i närheten? Finns det något pensionat i närheten? Est-ce qu'il y a un restaurant dans les environs? Finns det någon restaurang i närheten? Finns det någon restaurang i närheten? 29 29 29

Qu'est-ce que vous nous recommandez? Qu'est-ce que vous nous recommanderez? J'aimerais une bière. Je vais demander de faire une J'aimerais une eau minérale. Je vais demander une eau minérale. en

Jag ska be att få en kaffe med mjölk. avec du sucre s'il vous plaît. Socker, tack. Socker, tack. Je désirerais un thé. En thé. En thé. Je. voudrais un thé Je. Jag skulle vilja ha en te med citron. Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Des cigarettes? Har ni cigaretter? Har ni cigaretter? Avez-vous un cendrier? Honey and ascop. Honey and ascop. Avez-vous du feu? Honey eld. Honey eld. Je n'ai pas de fourchette. Je n'ai pas ingen gaffel. Je n'ai pas de couteau. Jag har ingen kniv. Jag har ingen kniv. Je pas de cuillère. Jag har ingen sked. Jag har ingen sked. Trettio. Trettio. På restaurangen två. På restaurangen två. Un jus de pomme, s'il vous plaît. Un apple juice, tack. En apple juice, tack. Une limonade, s'il vous plaît. Un lemonade, tack. Un l'esque, tack. Un jus de tomate, s'il vous plaît. Un tomate juice, tack. Un tomate juice, tack.

Jag skulle vilja ha en flaska mousserande vin. Jag skulle vilja ha en flaska mousserande vin. En cule poisson. Tycker du om fisk? Tycker du om fisk? En cule boeuf. Tycker du om nötkött? Tycker du om nötkött? Ame du le peur? Tycker, Tycker du om griskött? Je désirerais un plat sans viande. Jag skulle vilja ha något utan kött. Jag skulle vilja ha något utan kött. Je désirerais un plat de légumes. Jag skulle vilja ha en grönsakstallrik. Jag skulle vilja ha en Je quelque chose qui ne prend pas longtemps. Jag skulle vilja ha något som inte tar lång tid. Jag skulle vilja ha något som inte tar lång tid. Voulez-vous du riz en accompagnement? Vill ni ha ris till? Vill ni ha ris till? Voulez-vous des nouilles en accompagnement? Vill ni ha nudlar till? Vill ni ha nudlar till? Voulez-vous des pommes de terre en accompagnement? Vill ni ha potatis till? Vill ni ha potatis till? Ça ne me plaît pas. Det där tycker jag inte om. Det där tycker jag inte om. La nourriture est froide. Maten är kall. Maten är kall. Ce n'est pas ce que j'ai commandé. Det där har jag inte beställt. Det där har jag inte beställt.